Det här är utanför hotellet där vi bor. Sundling. Det är en ljummen kväll. Säkert 26-27 grader varmt. Inte jättevarmt. Det är lagom. Hotellet vi bor på heter Sundling. Samma som där. Fast där är byggnaden där de håller på. Ja, det är kontorsbyggnaden. Det är där Simon jobbar, så att säga. Så här ser det ut. Schysst femstjärnigt hotell för en 500 natten ungefär.